den 18 september förklarade president Joe Biden att pandemin var över. Men regeringen har ändå beställt över 100 miljoner uppdaterade påfyllnadsdoser för covid-19 tillverkade av Pfizer och Moderna. Men efterfrågan på dessa vacciner är låg. Läkaren Asim Malhotra brukade marknadsföra vaccinerna tills hans far drabbades av hjärtstillestånd 6 månader efter vaccinering. Detta ledde Malhotra till forskningsinformation som avslöjade att Pfizers och Modernas vaccin kan ha fler risker än fördelar. Han berättar att han sammanställde informationen och publicerade den i Journal of Insulin Resistance. Som en del av sin forskning granskade Dr. Malhotra en studie som publicerades i tidskriften Vaccine den 31 augusti. I studien analyserades på nytt data från de ursprungliga kliniska prövningarna av covid-19-vaccinerna från Pfizer och Moderna. And what was interesting was the rate of a serious adverse event from the original Pfizer and Moderna trials using their mRNA technology was higher than the rate of hospitalization from COVID-19 in the placebo group. Now this is shocking. Absolutely, this is a bombshell as far as I'm concerned. What does that suggest for me as a clinician, as a doctor, as a researcher? It suggests to me that when the vaccine was rolled out, it was potentially almost all likely for most people going to cause more harm than good. Deltagarna i Pfizer-studien som fick vaccinet löpte 36% högre risk för allvarliga biverkningar, medan deltagarna i Moderna-studien löpte 6% högre risk. Allvarliga biverkningar definierades som händelser som resulterade i allvarliga tillstånd, såsom dödsfall, sjukhusvistelse och ihållande funktionshinder. People are just being told, take the vaccine, it'll help you reduce hospitalization. No one's broken down the information in a way that allows people to make an informed decision. At all. No one. The FDA has not done that. I en artikel den 5 september rapporterade Epoch Times att FDA sagt att man inte ansåg att den analysen bevisade något nytt om vaccinernas säkerhet. Myndigheten ifrågasatte vissa av metoderna. Till exempel att covid-19-infektion inte inkluderades som en allvarlig biverkning. NTD kontaktade Pfizer och Moderna, men de har inte svarat på om de vill ge någon kommentar.